kan man inte göra någonting med. Och så 3 minuter spaning, nice. 3 minuter tre inte, vi har hållit på att spela här i 6 minuter. Björn, du kan omöjligt ha spanat om alltså, så många gånger som du har sagt att du har gjort det. Så ska 3 minuter varje gång. Är det facett och facett nu? Facett. Fekalie mot fekalie. Yes. Ja, det är det bästa. Bäst är bäst. Bäst är bäst. Nu är det dags att se om jag blir sist igen. Som alla hatar mig tydligen. Har du gjort så här idag, Albert? Har du gjort något sånt här idag? Omoral. Face to face! Vad innebär face to face? Habba, en snabb recap, tack. Man kör fram och tillbaka och man får en ny bil varje runda. Så man kör mot varandra och kraschar varandras bilar. Och det är bland mycket bra, Danny. Content. Tacka, tacka. Välkomna. Face to face race! Okej. Okay. Race against the face to face. Shakira. Åh gud ja. Nej, det är denna. Oh my god. Oh, detta är riktigt sån safaribil denna. Runk. Oh, Bertil, when you talk like that. Alltså Theo, du sabbade för alla. Ja, det kan man lugnt säga. Ja, men ni behöver inte bråka. Ni har hela racet på er. Exakt. Bara på innehållet, annars kommer folk stänga av videon. Innehåll. Bara, nu bråkar de. Ja, då är det väl över nu då. Så. Slönt sig på resten. Det har de bara börjat. Snälla! Allt är så lite. Vad ser du där för, Theo? Vi ska rakt fram, din dumpan. Theodor, börja om en spel. Jag har bryggekugen nu igen. Men Björn, vi får ju bara börja om. Ja, men Danny! Det var inte bra. Vad är det nu? Sorry, Leo. Vem fan är Leo? Kan inte komma med. Nej! Jag... What the fuck? Hur kunde det bli utfallet av när de bilarna möttes? Den tajmingen är som är ojockt. Ja, men det är ju inte sant. Ja, men ska... sån kuk! Det var ju inte mitt förslag. Nej, det var ju Tim. Va? Sen? Gjorde du ingenting? Jag blev uppskickad luften av Albert. Nej, nej, för fan vad dåligt. Ja, men du landade. Jag dallrar kring luft. Nej, men det är ju inte sant vad man flyger av de bilarna med denna fitbilen. Nej. Nej, jag ska tillbaka hit. Nej! Det tror jag inte. Nej, den gröna. Hej då! Vi ser så. Jag kommer att ha en kontroll i golvet alltså. Okej, nu skickar vi Björn. Ja, men för fan. Vissa bilar som inte har något grepp när man kör med dem. De här jävla flakbilarna. Jävla, de här långsamma jävlarna kan man inte göra någonting med. Och så 3 minuter spaning. Nice. 3 minuter tror inte. Vi har hållit på att spela här i 6 minuter. Björn, du kan omöjligt ha spanat om. Alltså, så många gånger som du har sagt att du har gjort det. Så ska 3 minuter varje gång. Bra sagt. Nej, Tim. Plus 1, Danny. Ja, men fit. Så långsam bilen är... Nu får jag in dig från fuck. Ja. Jävlar vad någon studsar. Ja, men... Alltså jag kommer avsluta liv. Alltså jag får spel. Du är riktigt dumfan ibland. Ja, men jag fastnade ju till höger. Det var inte meningen att svänga höger där. I helvete, där kom jag och du svängde rätt över körbfältet. En dansk dumspot. Nej, jag tror lyckas hålla dig uppe. Är det kvar för att kolla på? Bajsbort. Skriv åt sålde. Ja, men du... Alltså, du... Åh, nej. Nu kommer han jävla Dalbert, alltså. Men vad i... Kör vi, boys. Kom igen, boys. Kör vi, boys. Kommer det en sån fetma? Fetma, ja. I helvete. Så jag får inte komma upp på den här backen. 30 sekunder. Hur fan ligger jag tvåa nu? Det går riktigt dåligt för alla, verkar det som. Ja, det jag har ju fortfarande... Snälla, snälla, snälla! Snälla, vad det är så onödigt! Här. Nu ligger jag 7, jag låg 2 innan. Nej. Tackar. Och så är det att vi inte kan backa. Jo, men tjena. Ew! Åh, herregud, jag åkte 3 gånger. Det är så tråkigt det här, alltså. Jag klarar mig! Helvete. Nej. Men jag vet inte gjort något... Jag vet inte vad ni sysslar med. Kör! Men... Jag vill använda bromsen ibland. Jävla stoffe. Den tonen, alltså. Flytt!
Jag har aldrig hört mig med den tonen. Det går inte snabbare för mig att flytta mig än att köra in i mig. Ja, men det kanske funkar i Amerika, men fan, inte här i Sverige. Så beter vi oss inte här. Jag låter rätas in i fjärden. Idiot. Ja, bara du och jag fick bort genom trikanen här. Vi klarar den. Kör. Det var värt det. Oj, jag är så jävla trött på den här jävla epa-jäveln. Jävlar vad högt du flög. Ja men alltså, kan jag bara få smaka lite tissemärk. Alltså man ser ju inte när man kör lastbil. Tim. Ena kameravinkeln. Jag satte fast mig i gallret. Kom vad det jävla fuck. Det är jävla flakbilen. Den är ju cool ju. Albert flög tillbaka till 1999 där. Flytta dig Koffe, jag ska i mål här. Nu ska vi ut på riktigt alltså, safari. Jag fattar inte hur jag kan misslyckas varje gång alltså. Björn har klarat det på första försöket. Okej, alltså seriöst, min bil svänger själv till vänster. En gång alltså, tar varv ungefär. Din lilla jävla... Loppa. Råtar det här. Lägger du framför, vilket äckligt beteende. Danny, chilla nu. Chilla inte Danny, kör på han nu. Men vafan, här skulle man vara snäll. Kan du glömma nästa gång? Nu svänger du själv, vad fan är grejen? Men du trycker på säkert på A då, Björn. Jag trycker inte på någonting, det är det som är definitionen av att den svänger själv. jag tror du trycker på någonting. Har du någon handkontroll inkopplad som ligger och bara... Danny, nej, alltså, Danny har en sån trådlös handkontroll som han har inkopplad. Går över hela Malmö. Det är faktiskt... Ja, men alltså, Tim, ditt lilla krä... Alltså, stannar du också? Fy fan, alltså. Ja, men där kommer den, ja. Så, på Albert, han har hummelortsbil. Nej, nu, ja, nu men... kommer jag på den. Såg du min dubbelflipfiske? Nej. Ah! Jag blir ihjäl dödad igen. För att jag var... Kört, när folk börjar komma in i de snöskyffelbilarna, då kan man inte möta någon. Både jag och Danny bara, nu får man lägga hårt mot hårt. Vad snabb den var. Nej. Kände att jag gled förbi dig lite där. Ja, hamnade under. Åh nej. Var snabbare än så, Danny. Nej, jag ramlade i vattnet som helt ensam, min vän. Ja. Ringa till en barnes nu. Ja. Kalle Anka. Jag blev flattenid nu av Alfa, för han hatar mig. Flattenid! Ja, här med Koffe. Alltså, jag är mitt vanliga skin nu. Jag är inte ens en varulv. Är du inte varulv? Nej, jag är min... Varulv? Jag är varulv. Narmul, är jag. Varhålet. Jag har inte min varhål. Varhålet. Andy Warhol. Utlar, har han en hel bunker i skogen? Nej, han dök. Oh my god, I make it, baby. I make it också, well. Jag fastnar här. Nej. Aj. Men fan, jag har fastnat här, jag måste... Åh, vad det är långsamma bilar. Jag siktar inte ens på det, jag försökte bara svänga runt bilen. Nej, okej. Det var bara kör runt så där utan att göra det. Jag var först inte för att jag skulle bara göra fullt rattetslag och köra hem. Och då har jag träffat den. Au! Knock! Nu är det riktigt stökigt för mig här alltså. Det är bara för att han jävla Big Daddy Fittkuk inte har något bättre för sig ju. Du ser fötterna på mig. Ja, men Tim! Oh, jag fick upp pengar. Det skriket är värt allt. Nej, det gjorde jag inte. Jag svängde ut på vänstersidan. Landade huvudet på. Ja, men du slog till dig och jag hörde det. Vad fan är Björn typ? Ja, men du är en jävla kuk. Alltså fy fan vad det här är... 1000 gånger roligare än att köra vanliga race alltså. Åh, käften. Ja, du satt bara och gnällde. Ett par gnäll. Vem av oss var det som skulle lämna in V75 på lördag? Jag gjorde förra veckan.
Ja, det är det fisken. Ja. B75 man. Alla vi har ju en är det inte med, vad gamla ni är i så fall. Är inte med Malmö Hors Lovers. Facebookgruppen. Det är en tillagsklubb eller rätt trevligt att vara nere på Jägersro och ta en öl och titta på hästar.